Micke, hoppas du har det bra i Norge. Nu ska du spana in silverkulan här, kan vi döpa den till precis. Poxen är på, första laget. Det är så jäkla vackert. Det ser så otroligt snabbt ut också. Och vi är så himla nöjda. Det gick skitfort att måla, men det var mycket förarbete. Det här blir jävligt bra. Det är bara på med två lager till. Sen är vi hemma. Så är det.